Hej! Det här är en film för dig som vill se hur du kan administrera elevinformation som inloggningsuppgifter och lösenord. Här får du också veta mer om hur du kan använda dig av Bingels feedbackfunktion till dina elever. När du är inloggad på startsidan så använder du först filtreringsfunktionen överst på sidan. Systemet anpassar sig då efter vald årskurs och klass. Längst ner på startsidan syns nu elevernas avatarer. Och där kan du direkt se antalet övningar eleven gjort och hur många ping-ping, bingelpoäng, som eleven har. Om du klickar på mer info så hittar du mer elevinformation. Här kan du se elevuppgifter som namn, skolans adress, skolkoden, elevens inloggningsuppgifter och lösenord. Om en elev skulle ha glömt bort sitt lösenord så kan du se det genom att klicka på det lilla ögat. Här kan du också ändra lösenordet vid behov. Inget motiverar eleverna bättre än lite extra uppmuntran. Och här når du även Bingels feedbackfunktion om du klickar på nästa flik. Det är enkelt att ge personlig feedback till dina elever här och du kan alltid skicka feedback till en enskild elev, en grupp eller till hela klassen samtidigt. Meddelanden kan du skriva själv eller helt enkelt välja några av våra färdiga uppåtpuffar. Du kan också skicka olika stickers. Och om det är elever som har tränat extra mycket så kan du tilldela dem ett antal extra ping-ping. Välj sedan om du vill skicka feedbacken till hela klassen eller till enskilda elever. Tryck sedan på skicka och eleverna kommer att se din feedback under meddelanden när de loggar in på sin Bingelö. Du kan även uppdatera elevinformation via ikonen för administration där du också når samtliga elevers inloggningsuppgifter. Feedbackfunktionen når du direkt i anslutning till övningarna under resultat. Klicka då på den blå pratbubblan så kommer samma feedbackfunktion upp även här. Titta gärna på nästa film som handlar om hur du kan skapa uppgifter för till exempel repetition eller utmaning till enskilda elever, grupper eller klasser. Hej då!